Vi ska tala om slutspelet i herrarnas hockeyliga SHL. Och Staffan Kronvall, jag antar att det pirrar lite i magen inför det här. Ja, det gör ju det. Och gå från det där till det här. Det är svårt att nästan bygga upp det här. Men drar jag alltså SM-finalen drar igång idag klockan 15 då, uppe i Luleå. Så att, det ska bli jättekul. Ja, vad kan vi vänta oss då? Luleå-Färjestad? Det är två klassiska lag. Färjestad som har en historik av mycket framgång. Luleå har inte vunnit på länge. Match 1, pinka lite revir där uppe. Vi får se vilka som tagit taktpinnen här. Du sa där med pinka revir, det är ju 7 omgångar här som ska spelas innan man vet vem som har vunnit. Och där med att pinka revir, det är liksom en del av spelet, eller? Ja, när man spelar en omgång om en serie om 7 matcher så handlar det lite om ett schackspel. Match 1, vad händer? Hur kan man justera? Och det är det som jag älskar, som kanske inte folk utifrån förstår det här schackspelet. Privata vendetter som byggs upp. Det är en lång resa, men det är först till 4 seger. Ja. Vilka styrkor respektive svagheter har då de här båda lagen? Ja, men bredden i Färjestad, tänker jag. Där finns det 3, kanske 4 kedjor som kan leverera och bara liksom driva, nöta på. I Luleå handlar det mycket om egentligen Omarks kedja tillsammans med Pontus Andreasson. Försvaret i Luleå är jättestarkt. Lassinat är längst bak, backsidan är bred. Men i Färjestad så finns det en bredd sett över forwardsidan som inte Luleå kan matcha. Så att det kommer någonstans vara Färjestads bredd mot Luleås försvar som kommer avgöra den här serien. Och hur påverkar det spelet? Hur kommer de lägga upp taktiken? Jag tror Färjestad kommer vara speldrivande. Luleå trivs ju någonstans att inte behöva vara speldrivande. Så att, det är jättesvårt att göra någon form av killgissning här. Jag satt lite längre ner i korridoren här tidigare i september och gjorde en spekulering. Och då sa jag att Luleå skulle vinna och jag stod fast vid det. Bra, då vet vi det i alla fall. Ja, Färjestad har ju gjort en resa, de har ny tränare, Thomas Mittell. Hur mycket har han betytt? Jättemycket, han kom in 26 februari, tog över efter Johan Penneborn och satt en annan prägel på laget. En tydlighet, ett hårt arbetande i båda riktningar. Man sa stopp i egen zon och så vidare. Så hans betydelse har varit enorm. När man fick in han så har man satt en helt annan identitet på det här laget. Om vi lyfter några spelare, Lennström till exempel, vad har han betytt? Ja, men det är ju brutalt mycket. Han var ju jätteduktig i KHL när han kom över och vilken resa han har gjort sedan han spelade i Frölunda senast. Det här är en toppback, kanske den bästa just nu i SHL som vi har. Så han tillsammans med kanske Gustav Rydahl är väl de två som jag skulle måla upp som nyckelfigurer i Färjestad som har varit ruskigt, ruskigt bra här slutspelet. Man får jobbigt på isen då? Ja, men han loggar ju 25-30 minuter, men det är ju en häst. Han kan ju gå liksom i all evighet liksom. Ja, det låter bra. Och i Luleå då? Vem är det som utmärker sig där? Ja, men det är den här killen, Jola Beros okända kusin, eller på att säga. Men det är ju en trollgubbe utan dess like som kanske... Ja, det är en ynnest att ha han i SHL, för han är för bra för den här ligan. Så att det han har gjort den här säsongen och inte minst det här slutspelet är ju... Ja, han kommer någon staty nästan upp i Luleå om de lyckas ro hem det här. Ja, varför är han så bra? Nej, men han kan ju se spelet liksom 2 dagar innan de andra uppfattar situationen. Så smart är han där ute och... Han tillsammans med Pontus Andreasson som förstår varandra på den nivån. Där har du ju nyckeln för Färjestad. Kan de stänga ner det så har man mycket bättre chanser att vinna. Men han var väldigt kaxig innan säsongen drog igång, eller hur? Luleå ska vinna. Jag skulle inte säga kaxig. Linus Omark är inte kaxig. Han tror på sig själv. Han vet sin kapacitet. Han kom hem för att vinna. Han hade ett uppdrag att slutfölja. Nu har han liksom gjort den här resan som han själv sa. Jag kommer ha lite tufft i början, men jag kommer göra en resa. Och när det kommer till april-maj, då kommer jag vara bäst. Och det har varit. Men för ett lag, vad betyder det att ha en sån liksom självsäker spelare på isen? Nej, men såklart jättemycket. Det är ju en lysande stjärna. Med det sagt så har ju Färjestad en mängd sådana spelare också. Kanske inte av samma kaliber och finess, men kanske annat pannben och karaktär. Så att de har ju olika färdigheter och kvaliteter. Men Linus Omark är ju den mest kanske underhållande spelaren vi har i svensk hockey. Mm. Och förra helgen så drog ju Hockeyallsvenskan igång. Det är ju spännande vilket lag som ska upp inför nästa säsong. Hur går det? Jo, det är så att det gick övertidsmatch 4 igår i Umeå. HV71, Tyler Kelly drog in den övertid igår sent. I 4:e perioden som sagt. Men HV har skapat sig en 3-1-ledning. Kan avgöra på hemmaplan i Husqvarna Garden imorgon klockan 6 tror jag att det är 18:00. Stark. Det är minst lika spännande. Ja, men det är ju det. Och Björklund har ju verkligen stretat emot och kunde mycket väl ha tagit hem matchen igår. Nu med 3-1 till Husqvarna Garden så naturligtvis så förhandsfavoriten HV71 har ju allt i egna händer. Hur laddar du inför den här kommande matcherna? Nej, men jag är mer taggad än när jag spelar själv faktiskt. Jag är sådär, ja, men nästan man har svårt att sova på nätterna för att nu har vi haft ett lite break från semifinalerna så man har liksom längtat efter det här. Så att jag ska be mig ut till Arland och flyga upp till Luleå här direkt när vi är klara.
Ja, och vilken tid börjar matchen? Den börjar 15.00. 14.30 drar vi igång med uppsnacket. Missa inte det. Så vi har mycket att se fram emot idag. Jag önskar er ett stort lycka till och framförallt lagen lycka till. Alltså. Finalomgången börjar nu. Mm, jajamän, det är jag med. Tack för att du kom förbi Nyhetsmorgon. Tack.